Kära tittare! Världens gulligaste tv-program, Måndagsklubben. Jätten som gör de här skrikerna, tror jag. Så. Jag tror inte, det kommer liksom inte ens en halv stavelse som jag avbryter. Du ska vara nöjd med en halv stavelse, tycker jag det. Vad långt för vad du... Vill du fortsätta? Nej, du är ju igång. Hjärtligt välkomna till henne. Oj, förlåt. Möte med Måndagsklubben. Jag vill ha en klubba till nästa program, tror jag. Vill du ha det? Ja, ja. Tack. Det var förra programmet pratade vi mycket om att slicka, så vi kanske ska fortsätta med det, för det gick ju... Det gick oerhört mycket hem, har jag förstått. I stugorna, som vi brukar säga, vi som är i tv. Slicka bäst och slicka sist. Jaha, det kan jag inte till faktiskt, men det är möjligt.